Den 17 januari 1992 hölls en temadag om EG i gymnasiet. Först fick eleverna information om den europeiska integrationen och en inblick i vad EG, EES och EFTA innebär. I nya salen föreläste Håkan Nylund från Ekonomiska informationsbyrån. Man effektiverar integrationen, det ekonomiska samarbetet mellan länderna, får vi mera tillväxt och den vägen mera arbetsplatser. Och då gick man in för att fördjupa det. Man gjorde ett program för den inre marknaden, den så kallade vitboken 1985, som då går ut på att skapa en inre marknad i Europa, och det är det som just nu händer. Det är det här så kallade 1992, det här magiska året. I gamla salen behandlade Bengt Jansson från Handelskammaren i Jakobstad samma tema. Monetär union som då ska verkställas enligt olika tidtabeller, men man vet inte riktigt hur det kommer att ske. Men senast 1999 kommer det att vara verklighet för att... Efter föreläsningarna fortsatte eleverna att i grupper undersöka vilka följder ett EG-medlemskap skulle ha inom olika områden. Roger Kjellman, i den här gruppen så behandlar ni varuhandeln inom EG. Ja, det stämmer bra. Vi ska försöka komma fram till vissa slutsatser. Vi ska diskutera olika alternativ. EG-medlemskap, vad är med för EES-avtalet och eventuellt att vi Finland inte alls går med i något sån här förbund. Vad som ska kunna ha. Det är ju mest industrin det här gäller, så det är sånt vi diskuterar. Hur är det med konkurrensen inom EG då? Ja, det här EG-medlemskapet är ju inte bara bra saker. Finland kan ju fritt sälja, eller företag kan fritt sälja varorna på europeiska marknaden, men det medför också att europeiska företag ska fritt få verka på finländska marknaden. Så det ska vi försöka fundera lite på. Stefan Wiklund, i den här gruppen så behandlar ni de juridiska frågorna. Vad är det riktigt som ni behandlar då? Ja, alltså vi är 16 elever då som behandlar de juridiska frågorna. Och vi har delat in oss i två olika grupper. Den ena behandlar EG och den andra behandlar EES. Och vi ska försöka sammanställa lite fakta och diskutera vilka skillnaderna kommer till vara mellan att vi är med EES eller EG. Eller att vi har frihandelsavtal med EG. Och sen så ska vi försöka komma på några frågor då som vi kan fråga till den här paneldebatten. Paneldebatt, vad innebär det då sen? Det innebär att varenda grupp här under temadagen har det här, försöka diskutera sig fram till några frågor som de tycker är viktiga. Och då får vi det här tillfället att fråga några som faktiskt vet någonting om det här integrationen i Europa. Och förhoppningsvis får vi svar på våra frågor då. Har ni kommit fram till någonting ännu? Nej, inte riktigt. Att vi läser nog det här materialet som vi har fått och skriver ner några punkter och sen så ska vi börja diskutera då. Men nu kommer vi säkert fram till någonting som vi vill fråga. John Liljeström, du är en av de här initiativtagarna till den här temadagen. Hur har ni planerat den? Ja, vi börjar redan vid skolstarten i höstas med att fundera på att vi skulle ha en temadag med rubriken Europa. Sen kom vi småningom nog underfund med att det var allt för vidlyftigt ämne med tanke på allt vad som hände till exempel i Östeuropa. Så då begränsar vi uppgiften till den ekonomiska integrationen i Europa. Och vi har nog haft en arbetsgrupp som har bestått av 4 lärare och 3 elever. Och vi har haft många möten och vi har suttit på frukostpauser och vi har använt eftermiddagar till att förbereda det här. Jelena Storskrob, vad är det ni gör i den här gruppen? Ja, vi ska ta reda på hur det här Finlands nationella självbestämmanderätt skulle ändras om vi gick med i EG. Vi ska ta reda lite på hur det här presidentens roll, vad den skulle vara. Hur lagstiftning och sånt skulle ändra, om vi måste ändra våra lagar för att passa in dem med EG. Mm. Vi skulle diskutera det här med kommunala självstyrelse och sen eventuellt om vi vill komma ut ur EG, om det är möjligt.
Anders Björkskog, vad gör ni i den här gruppen? Då vi har om arbetskraftens rörlighet i Finland. Då, om Finland går med i EG, att vad får för nackdelar och vad medför för positivt. Har ni kommit fram till någonting än? No, jag arbetar bara i en grupp innan då vi har hindrat hittills med invandringen till Finland. Och det här, jag vet inte om vi har kommit på så mycket. Att, i alla fall att har vi fördelar och nackdelar och det här hur vi själva påverkas så påverkar Finland främst då, plus fakta. Mm. Vad är det här som står på tavlan då? Det här invandringen till Finland och utvandringen från Finland så har den här gruppen som jag arbetar med hållit på med. Och vi har invandrarna och sociala förmåner som troligtvis en grupp håller på. Och det här arbetarskyddet har vi en grupp som också håller på med. Där hade inte någon jämställdhet mellan könen så har vi inte fått någonting från det. Och fackliga verksamheten har vi inte heller namn på än. Socialpolitiken håller de på med och jag skulle säga att socialpolitiken så det här finns mest det här material och uppgifter. Ni är den grupp som jobbar med socialpolitiken. Vad har ni kommit fram till? Det vi har kommit fram till är mest negativt hittills, men vi söker efter positiva saker förstås. Och det är mest det här med understöden som antagligen kommer att bli sämre för oss i Finland. För vi har haft det ganska bra hittills. Men mer har vi inte riktigt kommit fram till ännu, men... Har ni inga direkta fördelar? Nej, faktiskt inte. Conny Strömberg, vad gör ni i den här gruppen? I den här gruppen så försöker vi ta reda på vad ett finländskt medlemskap i EG kommer att innebära för valutan och finländska centralbanken och hur det går med marken och allt sånt där med valuta och allt det där med medlemskap. Den här gemensamma valutan, vad innebär den riktigt? Ja, no, det är ju, den kallas ju ECU. Det är ju en förkortning av European Currency Union. Det är meningen att den här valutan ska börja användas i hela Europa då. Alla ländernas egna valutor ska försvinna om man ska bara använda ecun. Så Finlands mark kommer alltså att försvinna då? Troligtvis, om Finland går med i EG. Mm. Niklas Granholm, vad gör ni i den här gruppen? Vi har försökt ta hand om vad som händer med oss inom och vårt framtida yrke inom handeln med tjänster av olika saker. Mm. Alltså har ni kommit fram till nästa bit? Nu har vi är inte färdiga ännu, måste jag säga. Men nu har vi kommit fram till en hel del grejer vad som kommer till Enrahdistan, vad som kommer till hem med vissa företag, om de kommer till Klasen och om de måste flytta utomlands. Vad det betyder för oss. Vi har lite tagit upp vår utbildning. Inte mycket, men lite. Mm. Det blir större konkurrens mellan företagen. Rätt. Mona Nelly, din grupp så har ni sysslat med utbildning och språk. Kan du berätta lite om det? Ja, när vi utgick från rubriker som vi har här, sådana här som jämförbara examina, centrala utbildningsprogram, elev- och lärarutbyte och ett eller många språk. Det här var då rubriker som vi utgick ifrån och sen delade vi in oss i grupper och diskuterade det här. Och vi har då försökt få det på ett personligt plan så att vi har funderat på hur det här påverkar mig och ja, vad jag kan ha för fördelar eller nytta av det och vad som kan vara till nackdel. Vad har ni kommit fram till? Ja, att om vi går med i EG så kommer vi antagligen få en ganska bra miljölagstiftning. För att EGs miljölagar kommer antagligen att bli ganska stränga. De håller på att arbeta på dem ännu och de är inte riktigt färdiga. Men blir de stränga så är det ju bra. Och EG så efterslagare ungefär lika. Karl Magnus Dumell, du har varit som ledare för en anti-EG-grupp. Kan du berätta lite om det? Ja, jag gick själv med i den här gruppen därför att det inte fanns någon pro-EG-grupp. För jag är själv för EG-förespråkare. Jag gick då med så där, nästan för att sabotera deras arbete, men så blev jag då utsett till ledare för den här gruppen. Så det blev lite problematiskt. Men det har varit en väldigt livlig diskussion här. Det har mest kretsat kring kanske moraliska värderingar. Sån här, att man har tagit avstånd från det materiella. Som EG bygger ju på
materiellt välstånd på utveckling. Och det här har man då sett som något negativt och vill skydda sig mot. Och sen har det också lite kretsat kring politik. Till exempel de här nynazistiska riktningarna som i viss mån florerar i Europa. Ja. Som man har varit rädd för. Och en europeisk armé. Men där var åsikterna splittrade. Somliga ansåg till och med att det skulle vara positivt. Att inte varje land har sin egen armé utan man har en central armé. Och sen miljöfrågor förstås. Det har ju också tagits upp. Ja. I samband med det här materiella. Att man har varit rädd för ökad miljöförstöring. Och sen att man kanske blir avtrubbad av all den här materiella välstånden och inte bry sig om miljön och inte bry sig om tredje världen och utvecklingsländerna. Men då finns det också sådana synpunkter som att EG i högre grad hjälper utvecklingsländerna och om EG medför en ekonomisk tillväxt så har man större möjligheter att hjälpa. Så det har varit väldigt många olika åsikter. Så vi har diskuterat mycket men kanske inte kommit fram till så mycket. Temadagen avslutades med en paneldebatt. Som ordförande fungerade Joakim Hildén som också hörde till planeringsgruppen. Förmiddagens föreläsare Håkan Nylund och Bengt Jansson satt i panelen som EG-förespråkare. Mot en anslutning till EG talade Sonja Kurtin-Vartio, fängelsedirektör i Vasa och Gustav Skuthella, kommundirektör i Närpes. Ja, jag var med i den här gruppen om narkotika- och alkoholpolitiken. Och för jag ställer dig själva frågan så vill jag delge er några fakta här. Och främst om narkotikan det här. 1987 beslutade man i de här EG-länderna 3600 kilogram. Efter inlägg av panelen i början av debatten fick eleverna en chans att ställa de frågor som hade uppkommit under grupparbetet. Efter den här paneldebatten så var det en omröstning så att eleverna själv fick välja om de är för eller emot eller om de inte vet. Kan du Liselott redogöra lite för resultatet? Ja, först så var det förvånansvärt lite som var med och rösta tyckte jag. Vi är då 272 i skolan och endast 182 röstade. Och så här ser resultatet ut. Det var 53 stycken som inte riktigt har någon åsikt. Sen är det 77 för ja och 52 för nej. Ja, Mikael, du var med på den här paneldebatten. Har du ändrat dina åsikter efter det här nu eller håller du fortfarande fast vid det du tyckt innan? Egentligen så hade jag inte någon direkt åsikt om EG utan här, liksom man fick mer information om vad jag går ut på. Så efter det här som jag har fått så kanske jag vet egentligen om jag vill vara med eller om vi ska vara med eller inte. Vad jag skulle rösta för. Marika, vad tycker du om en sån här temadag? Men det är nog bra att man lär sig någonting nytt, för jag vet inte så mycket om EG egentligen. Kan jag säga att det är nog okej, det är ganska indelat det här. Jag var ju inte på den här paneldebatten som Mikael var på, men jag tycker nog det är bra. Vad tycker han? Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag har varit med och planerat det här, men nog är bra med tema då. Det är klart. Få kunskap om någon som inte kunnat framföra.